God kvöld, velkommen ut i gamla Klaksvíkskærn. Vi sitter her i Laugalund, som kongelig einhandel, så som de fleste minnast han som har livet i sørste eldene. Vi har imeskar Jester Strån her kvöld, og hva sier du, God kvöld? Velkommen. Takk for det, Jekvall Andreas. Yes. Som Jekvall Andreas nevner, så får vi datter kvöld at det har en av bøyne sending her i Laugalund. Her nekv imes av skrånne. Vi får ha med landa for vi kjenner av Beinte Klakstein, forskvinne og i truna var nevnt bøtten og ung til Klakstein kommune. Så får vi da få en lærere av tekniske skole, Karen Kirske Petersen, sammen med en nærmere, Oddvar Josefsen. Og så får vi da vi kjenner av Mimmi Voksøy, som øyer og reker kaffe hos i frue. Og det senest så får vi da vi kjenner av Hanosi Hansen fra JFK. At tjatoi, så har vi da en rikve av tøvnløyde, og jeg kan gjøre det her, kan du slippe å fortelle mer om. Ja, vi har finnet tre kjent navn i Klaksvík. Jeg taler seg en av Klaksvík og en av Mikledale. Og vi begynner med Hadler Johansen, og han hever, av gitter her, Betty Visser, Jan Peter Hansen, og så hører han Paula Magnusson via Basse. Og sånn kommer vi så høre Ingebjørg Hansen av Mikledale, og hun hever Magna Hilsker Visser av klaverene. Så tid, mine kære gjester. Velkommen. Jeg vil si at du nevnte et nytt høyde for meg og Janne, da vi bare tog seg sammen. Vi får nemlig bjøre til kun Øtlund som er sammen med oss nå kvöld, at vi er velkommen, hese løtene, og får jeg samstundes å nevne oss kun Øtlund for talgilt med menneske. Nettopp. Talgilt med menneske, og gjennom to i hver vi ikke har vært sammen, men til å ikke ha omstøver til tess. Vi får jeg sendte herfra og i en gåan to i meg, kanskje lute sende Møyre enn til, og jeg har alltid at vi er klare, vi leper på høyt og døyta, og færre at Joe Patton iver til Hall. Gjør så vel. Ja, takk for det tid. At det var en ordentlig flottere innlødning, det var man sier. Og ja, jeg får begynne vi kvöld, at vi har en sanje som jeg hadde fikk debut i sørste vik. Jeg fløver era ved og en av dag i mai, hvis jeg setter alltid så har djevst og sangen øyder min vekra ljøsa lilja, og til Jack Sagresen øye leie, og Kem Poulsen øye rårene. Og for åkken det du bøy, vi da sitter inn i stålen som jo halv i en tøyme, eller så da. Jeg vil nesten, jeg vet ikke alle, vi da var det kjempe, men jeg vil si at Betty er klaksesynger, og Pauli er nästa hur ser du efter kona helt värst laxingen nu är det här en kring jag har väl hur mycket och den här åt där kameran så Paula det har väl det ja det är det no ja hade kanske kanske under övrigt i hallen det var vi göra men här kommer min vackra ljusa lilja Ska hava flöjde och i kom och allan vill men anka tog i älska hava ett som till du rujka hever lumma och öppna mojna sa och i bröste mojnen bränna och i hjärsta höj som var jag fjeras djöknum lojde och loja tojna hon kännes ens och skoa vi hemsens vöker och land alltid just just och färdor av fjeren i tär Er en sæller fri Så lengt som eia sæl Du skærar fram om atler I avur hæve sæl Og fyrst og fyrir sartir I
aldrig glömme det. Det vär som manglar sång och i lockon oss där lär. Du vackra ljusa lilja. Du tyst natt i den bjärstande. Stad fyren hongan enda fær men jeg veit at der vår kjemmer det skiljast meg fra der jeg njøte kvar jeg løt for der vi jonest mer jeg elskar kær og vøkron en lilje der. Du skärar fram och madlar i havor hävde sen och fisk och fred är så till i aldrig glömme det. Det var så manglar som gå i lockon oss där lär väkra ljusa lilja. Just not till bjärstan där. Skärar fram och madlar i avor hävde sen och fest och fred är så till i aldrig glömme det. Det är värd som manglar som gå i lockon oss där lär väkra ljusa lilja. Vækra ljósa lilja. Vækra ljósa lilja. Ég du tjörst nátt til bjarstande. Ja, takk, ja, takk. Hadde vært sånn ordentlig debut og hattler og i mål, i vår kjølge. Det er sånn spennende, ja. Ja. Da tappte vi alt fra ball. Hvor det var. Jeg har just sagt at det er en sanger som ånden er hørt før, til at jeg tar kom for mye mer kveld, det er helt drang å hørte han før, så. Her, ja. Lykke å få det bra blås, stemme. Sint du hål, jeg spiller at det stemmer. Det er en sanger som Niklas Johansen har sett årene til, og Jakob... Läge. Han öter, det är en sån ordentlig sån. Hattler kom på plåsa, han är färdig ur mallen och han är färdig ur sin country och förfärdliga tjejer, kona rymmer mitt av nått och allt det där. Så det är en sån ordentlig kåpärsanger. Och i mejan i sväv. Kvölda sjål sände gosslar a okkar bu Teu okkur stig som a nuiva hana nu Deavur fyr og anki a
akkurat som det var du gjør. Røytas nu ljø, de menneskje gå, færen av slø. Natten så tung som døgna leks, iver meg. Og i dreimen om røtter teska blutti, elsker te. Ja, alt bare gata sommer nå, men okkur stod i mer, visste vel, og skriva i brev, og rikka i hjem, og i mejan i svel. Morgon bjøv, sende tankar av okkar bo. Og i tog man heim løyta hotong hauset då. Ja, hon fær og slid i det er band og jokken bær. Svære vær grøyt, løyve brøyt vid er og ajar. Og natten så tung som døgna lekst i vår med. Og i dreimen om røtter teska blutt i elskje te. Ja, alt vær gata sommer nå, men okkur stå i mer väl, och skriva i brev och rikka i hjem i mejan i svär. Skriva i brev och rikka i hjem i mejan i svær. Och skriva i brev och rikka i hjem i mejan i svær. Ja, tack. Tusen tack för det. Det var takk fyrir Hallur og Bette og Paula. Vi fer at høyra ein boira til Torchuchar om ein lukta løte. Arnt ja, så fer vi ta bjóa fyrsta gestin og Jakon hjartaliga velkomnar. Velkomnar her inn á gólvi Jakon. Beinta Klaksen, velkomin til tvin. Takk fyrir. Beinta tu erst forskvinna og í trúna var nemnt ein bøtt no ung til Klaksen og kommune. Kuss hugsa nú vi har haft jag var skor där mera gott chock och vi har haft signal där gott att snä men akkurat tror när öch jag ska åt att hon öch någon som är rättligt harst rakt är till kreppen som räkar alla sen i låtarna hur ser hur hända såna så att hon är väldigt dikon ja så det måste det säga jag glömde att tända mikrofonen att han måste försöka är ju van vid det till kan se det små lite ja och problem vi tar en annan fråga är det akkurat tror när öch du har ju forskat när tror när öch någon bara någon ung till klass för kommunen och det är ett av öch någon som har varit rättligt harst rakt lugga från början i att ha i coronakreppan rakt i och hon här hemma hur ser hava tid råkast dessa senaste tiderna hur ser det ut i världen ja det blev eller äggvisligt på en av vägen ta vi först för hittest och skulle tjäna attlan i vilket vi skulle göra. Valt så att stanna frukta den 13 mars långa. Och inte var ta klar i vilket det var. Vi lade gärna något stanna för att vara. Men jag hade att ta jag otroligt väl. Alltså ödla alltså bägge föräldrar och starsfolk var alltså för sina skiltestövna. Man var ju bara när vi är klar på att handla utifrån att du som blev Mathil. Och är halt visst man ska täcka kostu ginge alltså tjände vi vid kostu så bötne kan det ger och allt men det som är så är att familjen har till läse
tilsjående flere foreldre som ikke kunne få til arbeidet. Og som jeg har skilt, så det Chathamon som stadigvæk må til arbeidet, så har de funnet løsninger i største mån selv. Så jeg har alltid det vært, det ikke veldig godt, som skal si det så løsninger. Hey, det jo en støva som vi ikke har vært rundt av oss som samfunnet. Og da vi bare tog oss sammen før det, så var det også en syndrom enn ja, at det familier som kanskje herrer rakter, og tog at ansikkerstående og skoler i etterleden, så løsner som støvan på en ny. Men så det også en som har familier som kanskje altså ikke mest kjenner noen troblåk av uge sånn her som henter. Jeg vet at du også en syndrom inn i og ser ut noen. Hvordan ser støvan ut til høymen på en ny? Ja, alltså jag vill säga att för de allra flesta familjerna så är det ordentligt hyggeligt och man hyggar sig hemma och näck ser man. Men så är det sommarböden och här vill jag först ta att det är vid sejl och törve som kanske har ordentligt stora törve av någon kip av en gärna steg. Här som det är ordentligt stora brödningar för den här framgjort hemmen och det är ju hänt från en del till annan. Så det här skulle omställa sig och det kan vara ohäppigt. Så det krävs några äga att jag tar med familjen som är i omhet av vattnet. Då tar man också omkipa och tar det och tillpassa det här till vattnet som är vant till att vi har en helt annan gärna steg. Och så vill jag också, när vi också har nämnt till några böt som nettopp till att komma i skola och ut av det här är frörum och tar gärna steg. Här är det till ett steg här som de kunde koppla ur till möjliga troplökar hemma vid hus. Och till oss i arbetet, och jag också att det är viktigt att man inte glömmer det här och ge sig tog med det ju i. Tog som börjar vi så att de flesta är ordentligt hyggeligt och bötterna då troliga väl att tillpassa sig och så här ser utlagt en gång gott. Men till er bötterna och familjer som är härst trusta i lötena. Är det några som vet som inte har det större troblagan när jag var gänga hemma och akra bort någon är det några som vet för just för att jag spottar hemma som är ju när är kommer ni en öppna stöv verkar nu. Ja, alltså i halt jag vet allt du kunde minnas till av så AHA. Nu kunde vi så inte göra det vi är för in check för några rum men vi är inte och ha en i öppen vis vi söker att familjer och barn och unga är ju i eller visst att vi är stora om och kvar så är vi gör värst vitt här som det nej att göra värst vitt. Så ja, så det är också att vi glömmer att det är öppnas ner. Man blir inte så när man är i en bubbla och när såna sen corona bubbla. Man är här och vi gör också ting men vi måste inte glömma så att det är hitch och tom. Akkur egna skyklappar. Bænda, du er sjálf trúbött og erst æsni heima við heima og nesa dýjanar, sjálft om du ikke kan leda holdt vera við að arbeids, það er du jo erst æsni politikar, men hvordan hefa hessa dýjanar við heima sér tykkum við trímum bötnum? Det har vært spennande, vil jeg sige. Det gynnt jo ordla vel, vil jeg sige. Jeg sjálf har vi kanskje haft det straunast, att det inte straunast, men jag har alltid ordentligt avgjörande att vi är så älmarskade till er vanligtvis en typ som flaxar runt alla scener. Men bötterna har tillpassat sig, och det har alltid fantastiskt att man ser runt i bönen att bötterna tillfinnar sig och just nu, så är det bara nu och ta i rönnet trots allt affär ut vid bötterna och göra den friska luft, göra en kultur där, och så möter man alltid omkron och man hälter sig fjärrstunna och så här fyra mötte två mån jenten som gänga och snällt där som jag är på och det var tvär så vi kunde bara vara tvär tror jag vi kunde köra snack samman på ett nytt och ta sin källa men så runt det att vi är ute och spela sin samman ute när löt det så men jo vi tillpassar oss och med även kommer han är så till är på så är Rian Ekmar hemma än vanligtvis är det är annars ulla upp det så till alla lärrukt och jag vet inte att git eller hopp jag bara nu glad för jag var en morgon närvarande mamma. Ja. Men då ett annat öde som du också ni omsider till er skola öde här i byn och nu hade vi det jag skulle en borgarsjöra. Jag vet han för 2 veckor sedan när jag tar sport igen med Lanna om han vant dig att hitta coronakreppan för att avviska några av de stora budgetprojekten som är igång på ett nu och i byn. Och ta nämnde han att jag vant dig han inte
stort att han så kom han ut och säger till hela kom du in från Tikkun kommunen här som de bor fra att skolabudgeten som annars skulle det här första budget skulle vara livet nu till påskar inte blev livet att jag några av starfolk någon här av arbetsmannen hade varje söktar halte hur ser stövan ut vid skolabudgeten på nu? Ja, det hände en otroligt spännande budgeten som väl är närskast ända nu. Det ser gott ut, vill jag säga, i omstånden. Självande heter jag Ölandig Sanka och det som är rätt att komma på i Sanka och Lutzenmar. Jag har hört att Luka kunde följa om att 3 och 4 har haft till kloster flytt in i. Det ser ordentligt gott ut. Först och andra har haft att börja ordentligt att bli livet, inte ordentligt. Men det här vi väntar inte så styrs med honom. Och arbetet går väl. Så tror jag det är spännande och ta väl nu vet alltså och lunch till skolan kan tackas i bruk. Nu vet vi ju att det är när skolan det droppar att och är klara att ta emot namn men jag vet att nekve namn går och nekve lärare har varit väldigt otroligt spänt till att släppa in igen den nya personen i skolan någon. Om man nu ömmande sig att vi är färdig i skola är en sommarfrydina. Inte är en påskafrydina, men är en sommarfrydina. Var det så klart att färdig inuti att nu tja pärsterna skolan att ta oss nu? Är en sommarfrydina? Ja, det är värda. Nu vet jag inte akkurat om ni tar sig att lära. Man måste ta sig vid skola lösslarna och kan ta sig för sig. Men jag bor väl i att är en sommarfrydina. Ja, det är inte om det. Men nu nämnde du syndrom om att det att gänga hemma vi bott nu själv över hemma och skulle arbeta men samstundes här var det mer nerver och det mer tui än kan vi kanske annars se här var ju någon olje råk med klon gerande stage hade de flesta av oss. Om du huxar är synte fram att det helt du att vi som samfulla kunde täcka näka av tui så vi då uppleva hisa så nästa tui när vi och kon fram att östne 18 när coronagreppan är i vistein. Ja. Ja, har säkert Där snackar vi dess om i telefonen vi på ja. Och där vi står så med några andra som man möter av igen. Heter vi att outjustlävna. Det vill hoppa att vi åtminstone tackar också vi har kon. Du själv inte är där inte en halvbär stöva vi är oj. Men det är de ting som är fyllt vi är stöna med det ju är ju att man är tvungen att vara med hemma med som familj. Man kan inte planlägga och man ska inte till berg och ett annat. Så också den närvaron som man upplever nu som familj att här är vi och är sån tacksam för allt hit som vi annars kunde vara mer tacksam och kanske sätta man pris på det tingen som vi har va så jag hoppas det att vi tackar det goda tingen av tog jag som en den kreppa när vi först visste att tacka det här vi och kom ta hoppas jag åt att tycker vi spa Bente Klagstein, takk for at du komst deg godt, Tjokken. Og fra Bente så får vi et ivretter til Hattel og Betty og Paula. Torkoma at framfra Tveilø at Sjæt for Tjokken. Og at andre til så får vi et vidtjen av Karen Kirske Petersen av Tekniske Skola, sammen med øynene av nærmengden her, Otver Josefsen, og 17. Sutjenbrøsene Mimmi Vokstei er godt her. Så att ni efter så är Magna Tjönager och så tar vi oss ända någon på vid vidjan av Hannes Hansen från JFK. Och så får vi som vi tar just in i kvällen efter kväll att ända vi en av Felix Ange och tar vi Hattler som kommer att stanna för i tog. Men först så får vi vända oss till Hattler och jag får vända mig vid här. Nu får jag spria Hattler och sin trångås hända sådana som tog in i världen. Hattler, hej! Hej, hej! Hade du över haft den där grejen stå och konserter där skrånne som du och ni har sett på en lojus? Hur ser du att du inverkar till här? Ja, det har varit ordentligt hundradet. Alltså det är allt största vi gör. Vi tar oss en examen vi tycker. Och Paulus är med på Dörstockort. Det var Arne Atlas som stå och konserter när det blev. Jag var ordentligt all in på den vägen. Så vi hade först ögna och... Jag vill det så vi, jag vet att jag har en iPhone och folk, vi väntar ju hötterna med i början av tojen i vår källor. Råkar jag inte vid det här och Så helt vet jag så skulle vi få att här på plats och tog ut att lägga kväll där triat vi två i måste ha en kamera och så men ta slit när internet gärna löter så okej, nu sitter vi här nu kör allt alltså det man säger så ja så där tar vi det här och Erik och Ola och Robert här så kanske kan gå ut det blir rätt stil Vantar du att spela Florida luktande stå och sätta dig nu var det bara skulle länka den där skulle dricka den tog ner men det är du att landa om Florida Ja, så vi snackar om det ju annars vi var hemma som jag kvitt inte alltså jag var inte körda men det är att vi det
Tack sefst av Paulus om norra till Klagsvigar. Men här trivs han så väl. Han trivs ordentligt väl till Klagsvigar. Ja, ordentligt han. Men det har gått värre vi skulle görs det. Ja. Det har alltid varit görs. Vi gick, ja. Alltså, vi sitter ju ödlig kvar som en läge och jag sitter ju ofta när jag också med ånder som sitter ensam med ett lajma och så. Det är kanske som det som jag följer att det har vi inte för det falska. Kanske där sitter de någon stund och onkar synger vi och onkar morrar vi och allt det. Alltså, det är ordentligt dröj mig. Och nu först du att synja för honom ösne. Ja, nu först synja. Hva först du att tagga nu? Ja, men Paul, han har alltid tyckt rei och bestämmer att han nästan sanger morgon. Men det vet du. Hes en sanger är The Speed of the Sound of Loneliness. Och det är en sanger som jag vill inte spalt igen in allra första öllum flövnen, men i hvert fall var han första av flövnen nummer 8. Och det som är vis ner till är östen till att John Prine har skrivit den sanger. Och John Prine är ytla fyra i lötning av corona. Han är opererad av kräft och tjolkan hon och så synder vi honom i hoa och inte gör den allra bästa. Så allt om till ett längt inskje i vitt lova så här så får vi det att täcka den sanger. Come home late, come home early. You come home big when you're feeling small. You come home straight, you come home curly. Sometimes you don't come home at all. What in the world has come over? What in heaven's name have you done? You've broken the speed of the sound of loneliness. You're out there running just to be on the run. Well, I got a heart that burns with a feeling. I got a word and a jealous mind. How can a love that lasts forever come and get so far behind? What in the world has come over you? What in heaven's name have you done? You've broken the speed of the sound of loneliness. You're out there run just to be on the run. It's a mighty mean and a dreadful sorrow. It's crossed the evil line today. How come you ask about tomorrow? We ain't got one word to say. What in the world has come over you? What in heaven's name have you done? You've broken the speed of the sound of loneliness. You're out there running just to be on the run. So what in the world has come over you? What in heaven's name have you done? You've broken the speed of the sound of loneliness. You're out there running just to be on the run. Rather run just to be on the run. Ja, tack. Tusen tack för det. Vi skulle synge en av det.
Og vi tar valgt at synge og spille. Hver færre vit bæge nu. Og til Paul Isholm, som har gjørne, og Jakob Sækkeresen har i leie. Det deres ordet. Men det tusen på å spille Chet Atkins, Betty. Hver færre vit nu er du ta en og du skal hetta vera du måst mer svära hver færa vit bæg nu vit fór og sælman og fyr kjenn du hvert kærløgjen gir skal fyr en enda jeg vil til å senda ein ørva træd etter tær tøy tu erst meir enn ein dreima sjø tøy janer enn mun så stave hver skal e færa tu måst mer svære hver færa ganska i effekt fortal at du erst mot ett og all ger allt det samma vånar glömma hver färra vit bergen nu min kära lusta och bi hver du är bia till vi lär och omvända, här är var lända, hver färra vid bergen nu. Tui tu erst mair en ein dreima sjö, tui janer en mun, så stavå. Hver skal i färra, tu måst mer svära, hver färra vid bergen nu. Takk fyrir. Hæva da gott her ute. Takk fyrir. Takk fyrir til Hallur Johansen og Paula og Betty. Vi fær at høyra møyra til tår, og sånn at vi sætni ui hese sendingsne. Vi hæva nu finnje tvor nutja gestera gott til Karen Kirske Petersen og Oddvar Josesen. Velkomna til på. Takk fyrir. Takk fyrir. Karen, du erste lærere og undervisere av tekniske skoler her i Klaksvik. Hvordan har vært tid skype undervisningene til at du kan hese farne tøyene, sønnes tøyene som ferd? Ja, undervisningen skype av nettene. Vi bruker forrød av Teams som fungerer fint. Vi lærer dem skoler ting innen en kalender, så det kan ha fire rekker ikke en tøyene. Og jeg sier altså utgiver at den første viken vi har sendt og boltrott til at vi tar unge rønter, så är det nu faktiskt det samma som gör att lagt upp i skolan för åkra partiellt. Men sjövande, det och har inte egna kontakt, det har inte kroppsmass, det har inte det. Men vet alltså jag ser för mig iPad-tron av en välja, han fungerar som en samvetsental va? Det är ju talen i skolan där är ni håller till då. Så tammatan är inte övelse. Men sjövande, alltså vi gör on the practice thing guys i skolan. Starst og arbeid, verstas arbeid og så videre. Og det er en utfordring.
Nu är det ju ung folk som tid undervisa och det är utan i vad stora månader att undervisa i ser 6 och 7 år när jag gamla och så kanske chat hem som arbetar folkhögskolan och vi inskolning och första flotte och skulle ösna tesa skulle ske undervisning här. Det som tid undervisa är utan i vad van vi alla där till till de milanare som vi det har och att bruka sida vi inte till en iPad till filja i med skolan som är här. Kussi hava tid mest at nævn kanir hava tid jo med ut til hæsum tilbúnum som til nú mo bjóð ut. Ja, altså. Altså ni må se at her er rett ivrask over kussi vel de møta upp. Det kan da vel være at onkur ikke tentrar fyrir en touch notter ivr, så er det en tid jo eisne, det er vanlig undervisninga. Men jo, det er alla tøyna, og det er nok donaljer til det tekniska enn lærerne. Så tar man nok til å glemme å tenne en mikrofon, eller dele en skjerm, eller hva det kan være, så er det kjøret å fortelle. Ja, du skal trusse tanknøtten, og så er det. Ta en person ikke en roblad. Men jo, men man vet ikke om det ikke har gått 4-18 for skjermen. Og hvordan nok det får på seg ordet? Man røyner at nevner at det er navnet som er jo arbeidet hjelper seg å løse en oppgave, og hva er det? Så ja, jag hoppas det får en uppsjur. Det är ästna. Man får få alltså några uppgifter in som man sett där man att avlevera. Så ta mat allt i stället är det väg. Kvar det här ta största avgörningen så att det kan som undervisa vara. Vi har undervisa på hända mat. Det är ju nytt för de allra flesta. Alltså det är det här att man inte har samband. Man har inte egna kontakt och vet inte vad det gör och om det skiljer kan man säga. Det släpper ju inte. Alla kunde sända mikrofoner sen och säga och svära också till fingrarna uppe eller näka. Och det är om att ämna nog av tog till att lösa uppgavna här. Man sitter ganska råknare när jag har uppgavet och då får ett par minuter och så kommer man in. Man vet inte om det är Leo eller om det inte är Leo. Att det är nog så rått att tajma tingen, ja. Böskar börjar och gräsna till skraverskattlarna. Så får man att kipa böskar och gräsna vid telefon. Alltså ringa dig upp böskar och det är forskjellige utfordringar här, alltså att välja man det nog väl. Det får inte fältre faglärare och det är värsta någon. Alltså, just det är mest praktiskt arbete som man följer man inte ordentligt sträckt till det. Men resten har det här gånger. Nu är det ju ung folk som talar ner om och de kanske är det omkutunare som de tror att det var gäng i skola. Mest att de lärare att de halta det här till att finna sig släga sig till höjma kammaren om vi när tälte eller är det kommit här till att det blir jag glesa till att släppa efter skola? Allt jag vet är att slåss i kanten nu. Varje lärare och nämngar tror jag att det är sträve. Alltså, och det kräver alla nog självdisciplin till att gang skola är inte sociala. Det vet jag inte hur väl det fungerar nedan. Nej, så jag har alltid det näst bäst. Det fungerar fint tekniskt, men man manglar allt det här för att det frukar till och hålla pauser samman och det vanliga pratet som annars är. Nu är Jens Arena här fyra ute i Milnum och säger till att man kan möjligen vänta till att protokoll och annat är utsett eller avlöst. Det här heter skolare är kommit ända nu och tar vi närskast ända någon av skolarna. Hverja överskan kan det här komma att häva artiklar nämligen? Så här hugs är allra mest under som ganga av 3 år. Där visste de att läsa läser vad jag gör, så var det allt brått äsna ur de flesta fall där man ska läsa. Så var det allt brått äsna nere att vi omsaknar förresten andra. Men allt här vi, att man kipar sista skola där, att man hellre när varsle, och man, alltså allt här är ett sönder väck av skor nu. Ja? Så akkurat hos allt det där vi kipar och jag gåsmannar vi, alltså ett enda skola och annat här är ju tänkt att gå språdukna för att kipa inte. Det vet jag inte. En av dem som är gånger 3 år på Texas skola till er Oddvar Josefsen. Oddvar, välkommen till Twin. Tack. Hur har du upplevt det senaste Twin när vi har följt undervisningen i ett någon och inte varit samma flocksfällor och inte sådana lärare ordentligt? Hur ser det värre? Jo, det var en nytt upplevelse. Det är inte källigt nu där vi har livet som är att inte kunna bruka sådana Twin samma vid öronämigen, flocksen. Det är ganska att det är bästa lösningen eller är det bästa lösningen att man inte kan för skola, men det är ganska synd att det är chilligt ju alltid släpper man inte ner på en av och så får man inte allt vi är från då vi syns inte det är synd chilligt eller man missar ner det så man missar inte väck men annars är det fint. Kärle nämnde att det kräver stora självdisciplin att skulle sitta ganska i en kammare ensamhet och fylla sig under vi syns inte en hel del där. Hur tog man sig av det? Ja,
ju kanske ser de mot när där blockan som till jag ofta helt det hur bara sova tension på när så vill jag vi men ju ta kräv några disciplina för upp på mot när själja och sätta sig alltså man det man fem år vi tar man sätter sig upp och det helt när ända bara lite sånt så ju det är inte chelit men det är det så bästa som är på nu. Du var själv var sin genialis när sociala som ju oss ni hörde till att gänga i skola. Hade så starkt att här och efter rötton så åtte du kanske att det gick inte glätte till en präggfandan och till en vörsla och till allt det stortliga och festliga som ju hörde till till alla skönaste skola det gärna. Hur ser här vad tittar på nu? Ta i man ånden var ut kvärt kvärt morgon där det här rabiovak man har sagt. Jo, jag hade att lärma kallt att det inte är kärligt att vi inte kunde planlägga att vi hade snackat mycket om det kvar innan huset så i flötsnån om kvart vi att lägga göra det sista tyna. Så det är inte kärligt att vi inte kunde göra det och nöjda det sista tyna samman och man vet inte om man kan planlägga varslet och vi vet inte när vi får hyggna. Och en uppgave som skulle in som skulle försvaras, vi vet inte om vi släpper upp runt och försvara till uppgavarna. Till oss är också kärligt tror jag att alltså och det hjälper där bättre för bättre kvarter där man kan för svåra uppgifter men nu kunde vi det alltså det chilligt och visst har vi varst någon och sista skulle där vi som man player jag bara lade och alla varst när det är skick släpp allt det helt det till rätt lite helt det som man kan läsa till det tror jag när man går till skola så jo det är rätt lite chilligt. Alltså nu hade det finns undervisning hemma och jag går tror jag vilket men och det eller när jag är fridja dagen tar jag så påskaferien. Var det gott att få ferie nu eller är det akkurat som det är att hinna det när? Alltså jag har alltid smått följt på samma att som tar man gång i skola tror jag att man föredrar lika väl som man går hemma och man föredrar lika väl som man är i ferie tror man finns ut mellan fältet när man går hemma till att hinna och det är inte samma att få påskaferien nu som det är om vi hade inte vandlat i skola. Men vi tar några uppgifter så det körde att jag behöver ha och släppa av. Så det är det samma som vandlar dina 20 veckor när jag gör skolan. Vånar du att skolan är laddad upp efter att han har påskaferien? Att du släpper efter skolan här? Ja, det vånar jag till att det körde finns att jag sagt för väl lärare och nämningar och okay, så jag hoppas att som vi knas för runt i sommar. Så ja, det hoppas jag. Otvar och Karen, tack för att det tid kom jag gott tjockon här i Lagalund i kväll. Och Otvar går ett när vi ötland hus som ligger för framman vånande så först då. Och en årlig goa präckvandan och inte minne en goa varsle till vi kommer här till. Tack för det. Och för att ha med vann så får vi ett efter till Hadler och Betta och Paula. Gärs väl Hadler. Ja, tack. Man ju vara Paulus skulle vara vi, men det var inte så gammal det av oss. Så. Han är mamma för vi också. Ett lag spelar bara för annan sång, det är bara det. Han kommer. Han ska se att det här Vespenäggar är så sån. Det här passar inte. Nej, men jag ser det väl. Nej, vi vet alla vad det här går en sång att vi har. Ja. Och hessa sanken är en ordentlig gammal sang. Vi tar sunnjan oftan för. Han heter Peach Picking Time Down in Georgia. Han sender så sinter festlige som at han. Ja. When it's peach picking time in Georgia, apple picking time in Tennessee, cotton picking time in Mississippi, well everybody picks on me. When it's roundup time in Texas, the cowboy makes moon pee. Down in the old Alabama, it's gal picking time to me. There's the bluegrass down in Kentucky, Virginia swear to do the sweet, but Carolina now I'm coming with you to spend the spring. Arkansas, I hear you calling, I know I'll see you soon.
there's where we do a little picking underneath the Ozark's moon. Sweetie waiting for me down in Tennessee. I know I'm going to see her. I hope it won't be long. There's where we pick a little cabin, call it our mountain home. When the speaking is as big as the cotton, I'll pick a wedding ring. We'll go to town to pick a little gal for the wedding in the spring. I hope the preacher knows his business. I know he can't fool me. When it's peach picking time in Georgia, it's gal picking time to me. When it's peach picking time in Georgia, it's gal picking time to me. Tusen takk fyrir. Takk fyrir Hallur og Páli og Betty. Det var gott að Páli kom við ösna. Til henda seinasta sangin. Og í hesum forum non mundi sagt. Men vi færa at høyra morgun til dag sjøtna. Vi færa í kvöld og so hinna kvöldina aftur at enda við Felix sangin og ta verið aftur Hallur sum kemur að standa fyrir. Og vissi eg havi skiltan heilt rætt, so verið det lívi ein lítil løta so vi færa sinja ta. Så hvis dere har hørt at dere har fått fra hjemme i hus, så kunne dere kanskje langt nå finne de konteksten frem av nede noen eller ferdig på nede og hvordan dere kan klare til det. Mimmi Voxe, velkommen til din. Takk for det. Mimmi, to erste, to øyer og reker kaffehuset Fruja, som bare er nåringer, og nok av de fleste alle føringer kjenner oss. Tid valgte som nøkker at de aller, aller første ta i koronakrepen rakte landet til åkken og øsene er at lete ditt nærter og stånda purast da. Hvor valgte tid så kjøkt at jeg til avgjørende? Ja, men det er, altså, Fruja er rannig flere folk som vet ikke Fruja. Og vi deler nok fremme litt uten flere folk av milen som tripper et veis og så. Så vi merker vel at folk kommer på innløs fra flåferden og når hun kommer inn til åkken og sier det her, som kanskje det første stedet er vidt at det kommer til førje. Så da vi hørte krisen ble bare verre og verre, og at det ikke ble tidligst tid til å lukke flåferden, så følte jeg at... Og faktisk, østen den fra Manonta var jo faktisk proppfullt av flere folk inn til åkken og til en lydelig kafé. Så för jag väljer särskilt och sjön till lokala ösnen och gästerna, ja. Så valde vi bara simpelthen stånda. Det hade så att det lät ju några grejer. Så blev det spekligen att ladda upp att vi att ösnen är efter som nöker att de allra första är att sälja mat. Men ögnas ut ur husen om. Går så här vill ta gärna den där ösnen. Går så här vill ta rika? Gott. Alltså vi får bara när vi inte vet att ta vi stånda. Att hem och vidn vill vara frisk och kus vi helt jag fällt jag kom och lägga en strategi för hur vi kunde öppna upp efter för med att utvia take away. Så vi hade ju en rik var av som stod och spiltest och skulle kanske skräll om vi det körde och kött så vi lade en strategi på en väg hur vi kunde göra hur vi kunde bryta fasaderna och annat vi tog och för så gång på när vi kött att nå. Men vi tog det göra att vi lockade. Hur ser du om du tar en very free tour för att ta dig? Det är ordentligt gott. Alltså, jag har inte tv näkt det här som är väldigt kärlig här. Och jag hade väl mest sälja boomlok i början när folk var glad för att släppa ut att det och släppa tjej på åkost. Och så kanske det är alla jag syns till, men så är det alltid näkt det här som är ordentligt gott. Det är väldigt upp nio, vill säga.
Jag kan bara uimenda mig att han sölan som det här var take away inte kan sammanluknas vid det här sölarna som det annars är va? Nej, slett inte. Så vi har oss nu funtar mäter och stora förebaskar och sådana. Det betyder ju näck för oss. Om jag tycker annars har det betyder det näck för oss. Vi ska fortsätta att höjla, fortsätta att vi får det här fungera. Så det är ju pura väck. Så det är bara... en liten bråkdöjlig att vi är vanliga sådana. Men det är verkligen dåligt att vara efter och folk är verkligen glada för det alltid. Det som kommer in. Glada för att få en bara en kaffe latte och en kaffe. Nu är kaffe och så fruja är ju inte några stora fyrtöka. Landsens myndlagar här var vi ute vid tilltagande av Imsåsläs så skulle hjälpa att ta vinna. Hjälpa vinnarna till förska vinnarna. Med landa hjälpa packar och sina. Kvar är tid till att du får tid till hjälp när jag sänder fram till att till halda. Ja, det är så stor spurning. Det är väldigt viktigt. Det är effekt. Du vet allt vi vet. Det är steg själv för dig. Det har sett när hjälpa packarna. Men jag hoppas det. Och samtidigt så hoppas jag att det löser sig att röjna. Jag spär så att det ska löser sig bättre att locka. Det hoppas jag inte. Det ska jag inte så i början helt det. Men så vi där kostar alla flest fasten hem och tar ju chauffören på alls. Och så är det några starka folk efter vi är faktiskt team på fyra nu. Är och tror ju andra som kunde vara till som alltså vi är på ensamma. Och så är det faktiskt att hinna färden hem en hop på 15. Nej, vad den är ju fotla till ju skola till så. Så det får att tillskott till från alls för det som det inte lär på oss och så är det några få timmar och vi kan nog hjälpa mer tror jag. Och så var det spännande nu att Futsjärpatsen säger att jag får hjälp att få till det första utrörelserna. Så vi känner att det är lite nu, men i viss tid är det inte nog för att vara ivliga. Och särskilt att vi missat det stora tilltöjelsen som vi där vanligtvis gör oss nu. Så jag hoppas det. Nu var det att först här hemma är särskilt god vid kaffe och så fruja. Och som du nämner så har jag tittat väldigt god omhälle ute i hemma med landa TripAdvisor. Och här var det flera folk som kom och gått till er kaffe och så fruja. Här tidigt stod hon ötlunda vid det här som är kommit för att vara. Men nu nämnde du själv att du inte varst om till mäckna att höra undan dig. Krända kräppan ner er Leo. Hur är tankar görs du där om framtiden? Ja, det är en underlig känsla här. Vi har akkurat haft det bästa arbetet när jag dog i Nujan. Och faktiskt ordentligt spänt på 20. Och faktiskt finns det redan några ordentligt in. Tulliga långt i sista sommar. För august månad i sista sommar börjar jag ordentligt komma till. Hetta sommar och hetta var. Och det har aldrig all lyst nu. Så vi faktiskt för in och i arg här. Vi också säger, nu vet jag att... Orda är som orda för tag och kunna komma på undan. Vi tar över till nu 6 år. Så jag var faktiskt inte till det som är så osäkert. Det är alla den osäkerheten vet du, ja. Det kan ju vara vara att det ger ett litet boom i några alltså, tillfärgar. Så vi följer hur det är så väl för att corona för att resten av hemma. Men om man så får tåra lätta för att faktiskt komma efter det. Men vi märker gott att det är lokala stålåkningar och det är ordentligt dåligt. Det är tusen tack för att det är folkna som har varit för boi och kakasullan hur vi går ut. Det är hur ordentligt dåligt. Nu var det att kaffe och så fruja är tytt i Gärstabatten och ett avmärskattland som du långt drömde om och att enda fäxta gärna värliga. Vad säger jag då? Tai man inte vet hur det är under morgonen. Det är underligt. Det är underligt. Och sen ska jag också något som är det viktigt till det är att man bygger upp en stark folk av hopp och är stabilare. Alltså, det är nog det som är just det när vi har kunnat teacha och något snäck fram innan för tändaste ögonen. Att vi kunde helt enkelt tändaste det är nog så högt att vi har gått trygg stark folk som har varit där lunch. Och så under det missar vi kanske något snäck nu och skulle ha också hållit ära att landa och så det är inte redan det här då. Men alltså, vi får nog att finna på akkurat och vi röjna att vara som sagt ute och hålla en positiv anta alla vägen och till östens strategin vi har lagt nu ute Instagram och Facebook alla tog in att vi ska vara positiv och pynta vid blomstren utanför allt det där och vi röjna att samskifta näkt med starsförsen, vi har ett gott samskifte vid det är oss det som inte är lärbörs, men det är vi som är i här att ta oss näkt samman internet någon här och kvarsier och kvarsier morgon och annars har syns att det är rönt att det är inte missat det, utan det är rönt fruja helt det.
Så. Om åker sitter och lustar nu och hycker och kunde också säga en kafflatte eller en chai latte eller ett annat och kunna döv någon när har det så öppet? Vi har varit öppet månad till vi lär det. Har vi haft. Det är väl också det vi måste locka till sjönde. Vi har en ranger Atlant som ska fylkas och det är inte helt så att när man frätslägar vi henne. Och tar man arbetar ensam att och kanske man haft något gör sjukt här vi har problem så har vi också det här i mitten haft locka eller locka sen för att klara att fylla ranger Atlant just nu. Det nu är man bara ojna som att det klarar på oss. Så men annars rör vi det upp och så lyser vi alla till på Facebook och Instagram alltså Florfilmar och kvande så till följer vi här. Och annars rör vi det över upp med det till vi lär det. Så nu där är lockat jag är en drunk och han ska ju hemma skolas då. Han är alla till man är sån där till skola dig. Ja, simpel den. Sån där han är skola ting tamp ja. Mimi, tack för att du kom så gott och allra bäst i ett när vi ödlån som häver vid kaffe och så fruja att göra. Vi har inte färdigt att höra undan och vi har inte kommer till en kommande till att vara bättre än den som häver värre på ett nu. Tack för det. Tack för så. Och framme med mig så får vi ett efter till tonlag. Hesefer är det, nu står det fast jag bär. Hesefer är det inte Björk Hansen som kommer att framföra för jag kommer. Hon kommer först att äga ötliga. Och så hörs vi ett efter. Tjens väl, Ingeborg. Tack för det och god kväll, allsammans. Vi får börja vid en läge som passar. Faktiskt ser jag väl till dessa coronatina vid er nu. Till ett, en ischink som Jans Djurus har gjort och som Jekvan Vågstein har gjort ett otroligt verkarslag till. Och till ischinken och i Bore. Oh.
Takk fyrir til Inge Björg. Og nú fer ég lukka aftur að venda mér við til Inge Björg. Det så snart har vi senda bøynlausen og gjennom gamlun kongalinn øynehandle, så tøknen kanskje ikke tann som hun annars er vera. Men det blir det ikke alltid at de talte hund det går. Inge Björg, takk fyrir hatt og leie. Takk fyrir, sjå. Hvordan ser hverandre togjen vært til her? Har du bare sitt i høyma og sunnje? Hva har du brukt disse dine til? Ja, blodtvurst har vi sitt i høyma og sunnje. Jeg har rentet tilregnet noen om at holde oss i høyma. Og så har jeg skjønt oss vært ute og kunne ikke ture. Det finnes ikke mer friske luft. Annars har vi haft omkring vakter også. Men skjønt det til arbeider. Altså alt virker med utstørrelseplassen her som arbeider rettelig. Jeg har masker på grunn av smittevandene ved korona. Men jag har annars honat mig samma vid favon, men gav hon följt. Jag sa till henne, ja. Inge Björk, du först är att ta ett läge att spela ut eller synge ett läge att säga att fyra och är vi för att prata vid Hannos Hansen från JFK. Vad är det för ett läge som du tar nu? Jag heter ett läge som jag har själv gjort år och lärt till och tar ut ur Suffer in Silence. Tack så väl. Tack för det. Ooh.
Stora tack för det. Stora tack för det till Tuin Ingebjörg. Det har varit ett läge som Ingebjörg själv har skrivit, Suffer in Silence. Ett läge som kanske låg i tankarna av en av storbära Disney framlösning av Onkros läge. Stora tack för det, Ingebjörg. Vi får att få ett läge att träda från henne om en av lytta låta. Men först får vi till den sådana suggesten som vi tar av gått här till och utföljt. Herr Nussansson, välkommen till Tuin. Nu var det ju som du pjöst några större introduktion, men hennes du är det större i JFK. Og Arne, vi får ta oss om det her virksomme, så vet jeg at du selv har sittet i søkterhalden nå til søgneste fyrstande igjen her. Hvordan har det her vært? Ja, det har vært godt. Det var så løs at jeg får av land noen annen mars, til Fyssel Norra og så til Torskøye. Det var i samband med den nødvendige kjipet som vi skulle bytte. Og da vi får oss det at det har vært sammen om korona som kan skå en av ringe influense. Det var ikke så ekkeslett. Men vi har vært borte, så vestene etter Vi får ur Torskøynon, eller ur Istanbul, den 12. mars. Og dagen etter stongte lufthavnen i Istanbul, så ekvislitt var det der på 12 dager. Vi kom så hjemme til Førjar den 14. mars. Og da vi kom i flikvaren i København og ved Førjar, talet en seil av Setenon om at høyta og kunne fære i Setterald i 14. dager. Da kom vi hjem. Jeg har bilen av Flåvetlund, så jeg kjørte direkte til hus. Og jeg kona var i Øssamøtt i huset, og kona kommer til arbeid i Klagske sykehuset. Så til man måtte halte avstand, og jeg svev ikke hattelæren den første andre her. Og jeg vil si at det som var mest drevvis en tøyene, det var man ikke kunne sitte bøttene og oppe om bøttene. Det er alltid annars var det en fin tøy, og man slapp ei fullkomlig av. Man gir det ordentlig nyr og blåtrust ut her. Det ble bare vi fra nyrett. Så det var fint. Nå er du jo vindløs med her, og en jul fra et arbeid i Fytler, en rettelig større anpasset av den gjerne steg. Hva heter en kærkommen, selv om det kanskje er ikke det rette året jeg bruker i omstående som er i bøtene, men var det godt at slippe kvile sine greier? Ja, det var fint. Hennes... Virksomheten jag tycker nu jag det är ju olja fjällbrott tid det regar vanligt röjer av sig med tid utflytta fisk tid det omsätta nöj det är av kåsarna och jag vet att du har ut med 600 starfolk som är knutt i att virksomheten jag tycker nu jag hur ser över corona rakt tycker Ja, corona har rakt och kon och det har rakt och kon harst som en ökjon och inte lika harst och kräva stanna men det har rakt och kon alla stanna. Och jag hade ju ska prova att täcka det syndra tjocknen till det är nog så imist. Hvis vi begynner att uppsjöra kippen till er nära berg, borgarna och norringar. Här är det faktiskt vi är i fina sortan. Alltså, antingen vi sjukar till bättre till sjön till det avgörande. Och prysen av svartkjavtet säljat lötterna är faktiskt hackar i sista viknar och oljeprysen är lackar i. Så här är det inte fullt. Alltså här, det är inte vi näka. Man kan inte skilta näka på corona här. Tack har vi så fristelöjningskipen i Klack och Jakob E. Tar av akkurat vi är hemma och landa. Och manningarna är landa i Kjolvar. Fyra minkar om smittevandan. Och vi vantar det här för att vara tro på att sälja fischen. Men vi till slapp är vi en större parst av fischen. Prysen är en 15% lagre än där jag vill Men här som då tog som inte om det. Den drejer sig om att släppa av det. Då jag vet den ligger stilt nästan. Ne? Och klackar det för en steater och Jakob är för nästa steater med den tog alltid. Så det är det gavar nöj. Hvis du så färd till de kipen som vanliga landar kåsarna. Hvis du tackar persålarna först till Safir och Grönanäs, till Fullberg och Skåraberg, till Polära och Köttland. Det är inte väl vid uppsamling vi vet det, vi var. Och Fiskeri er brukelig, prysene er brukelig, og framløsene er ikke vel, og videre slåpner av vi fischen så er det noe lunt her til. Det ser ut som det kan skal føre frem og inn nå, men det er ikke ordentlig. Hvis vi så tenker uisfiske lønnskipene, som vanlige lander til kaosene, til Noper, til Kvikk og til Pison. Det er skipene i et løgt, en leie fra 14. døgn så gjerne, og den siste leie nå i Heservikene. Og det tror jeg marsket er vekk. Alltså husan jag tar med skipen och här är man tittar där tar nu just det fisken över själte fisken i Englands tar masket i veck eller mörla mina veck lötna och saltfiska masket uppstoppa vi har inte sålt och kilo till Italien i en månad och nu är Spanien har sagt full stopp
Så tar släpp inte av fisken eller om det är färdigt så får det för lågan pris. Det är att inte visst att det är en lågan pris. Man vet inte om man får sälja det utfyr. Ja. Så tandstövaren är inte så god. Och så kommer jag till Gatos. Gatos var akkurat hem. Han kom hem sista sunn morgon. Fotlar last. Gav tjejnder några 40 tons. Mannen inte landade i fisken själv. Och att det är samma årsök för att minkom smitt av andan. Och tog utgärden ombord så snart att hinna männen kom ombord var så klart för att stäga. Och kipa för att stäga till höstdagen. Så tog jag allt utmärska. Men troblösen till att vi får inte sälja fisken. England är fullkomligt uppstäcka. Och fisken som gatus fiskar, det är mer eller mindre allt till fish and chips. Och det är till 13 000 shopper i England och där allra flest är lockade. Så det är rättligt allvarligt. Så vi släpper inte av kilo att det borde vara sälja 142 miljoner till att få det sälja. Och det som så kommer så står man har bilen till att tar köparen som vanliga köpar gata så köpte han sista tur. Tar sig att vi klarar sig att betala nu till tygerna. Det vill säga att vi tar kanske 20 miljoner utstandande för sista tur. Och vi tar en gott 40 miljoner häst. Nu kom pumptrus miljoner. Gats i färna städer. Visst har gång och väl. Och vi rattar om gavar två månader. Så det kommer på 100 miljoner. Visst det inte bröjtes det där. Visst så tackar Klack och Jakob B. Och tar era lakar och tar komma vid de nästa två månader. Så är det kanske kom på 130 miljoner. Då tänker vi så till som ligger fast inne i kölsen som saffisker. Så kom på allt andra miljoner som vi inte kunde sälja. Och då blev det stående rättliga hatsliv i oss. I det här gången det var inte. Men hvis vi huxar två månader fram så kan det bli helt avvårdligt. Hvis vi så färre i kölsen. Kölsen har varit. Det har vi arbetat i kölsen på en annan sida. Det var inte kvarst i fotlån blåse. Det var flera fast i sättarhalde. Mörda minne. Alla tygna. Och det som man har gjort, det tillmäld man har fyllt för att minka om smittovandan förstörare sin drösning i arbetsgångarna. Så vi har arbetat sin minne av vanligt, men vi har ett arbetskvante och flera lejer där. Eller det har varit, jag har varit för det mesta hemma. Men det har vi inte, och vi har lärt oss sin drösning av sorgar, sin drösning av samtidigt, sin drösning av andra har vi klarat arbetet att kalla allt. Och vi vänner att till påskar så är allt livet. Så det är Agavarloi. Hvis vi så kommer till NFCS här nere, eller Antonio som vi kallar den. Det är också en rymlig gång här. Men utdraven uppstäckar. Utdraven landar att det eller avra i att det här till uppstäckar. Och det samma vi fyra till. Det är små i trollbadaner. Här är inte drift. Mer, och det tog jag marsket i trollbadaner och utdravbadaner. Här färger mig i personen fisken och fäskar till England eller Frankrike. Och det är marsketen är mer eller mindre veckolöd. Så det är så stövande som det är. Men ett annat som en vän som jag har fyra gator som dömes. Det är Hesabayer, Gavin och Greig. Som blev vi har varit till Sjöman och den där sista fem åren. Tar här var en fish and chip shop i Sol-London. Och ta i corona började. Det hade en bil som tar kort ut take away. Men nu har det 12. Så tar jag skära vid fulltrön. Men så, de flesta shopparna är stångt där. Hvis det flöjer för att göra det här så kanske det är för att öppna spärklig uppåt. Ja. Och eftersom jag glömde att säga om NFCS till luckan nu. Jag vet inte när det öppnar efter till Öst. Som stövande nu. Hvis jag inte har avröjt så har jag inte haft öppet till. Så det är stövande här. Annars är det väl nögt vid gångtena till sista viknar. Anke av akkurat starfakene har vært smittet. Og til vil jeg omvendelig ha takk som fire, og glede fire. Og jeg vil gjerne takke alle akkurat starfakene, bare sjekk vi landet, for jeg tidser koronatilmeldene i største alvor, og tidser så vel av hver nøyre. Og ikke glemme er at man er til å hilde julen i Køyrand, og i høsten tro på døven. Det vil si at større takk for alle sammen. Det är ju en stor hoper av starfolk som är knutna att vi ska se någon chat i kon. För att mesh du rör det som mitten tej är det är det vengen för det som tyna som chamber eller jag har att det tant samma hoppen som två tjejer så det var att heter nu stannar vi samman och vi kommer oss i jocken heta. Ja, jag hade det. Jag hade att det är väldigt gott. Så man passar på att snägg man möts, man rör ner att man ser kvar någon annan, man hälsar på någon annan men
man sitter ikke sammen, og du vet, så det det sin avmarska, det ikke mer å vite av sikkert, men jeg må si at det blir fantastisk, altså. Kipen jeg var kors, mørla min i avtarne, og virken jeg var kors, så det godt. Det største problemet som vi tar var, det å slippe av fisken. Det trobult å spå om det i morgen, det tids ikke så nækker du å si om hvordan det er i morgen, eller om morgen, for at hatt det seg. Men det så trobult å slippe av fisken, hver er det avlengar, kan det komme til å ha fire virksomheter, ikke sant? Ja, som jeg sier, Janne, kommer vi til litt for 200 millioner, 200 millioner lager, det klarer vi ikke. Men jeg er optimist, jeg synes just på fremtiden, annars har jeg ikke haft dette starve. Så jeg tror at jeg verden kommer å brøyte oss, men akkurat løtene det ikke godt. Men det har vi nok gjort. Hennos, jeg får takke deg for at du kom til godt til oss, og sånn her i kveld, og jeg skal ikke at du kunne alt det beste av bønende verre enn da kreppen, ikke verre enn det så lenge du er rett. Og vi må bare takke deg i år til oss, og sammen da, og trykke på at fremtiden er sånn her i oss. Ja, takk for det. Jeg vil ikke alle glede på oss. Takk for det. Takk og sånn, Lois. Og fra henne så får vi et atter til Inge Bjørk. Inge Bjørk kommer at det framfører at det søgneste leget til sær i kveld. Og da Inge Bjørk Leo, så får vi et atter å få Hattler og Betta og kanskje også med Paula innen av Hattlen til åkken her. Så får vi det takke og fellags sang at enda. Og som jeg har skilt til henne, så vil jeg det løyve en løyde løte. Men aller først så det Inge Bjørk. Kjør så vel. Takk for det. Da sørste leget for å takke her i kveld til Rettle etter Angela Webber. From a musical som heter Cats og sangren heter Memory. Midnight, not a sound from the pavement. Has the moon lost her memory? She is smiling alone in the land.
the stale cold smell of the morning. The street lamp dies, another night is over, another day is dawning. Touch me. Og stora takk fyrir til tuin, Inge Bjørg Hansen, som sammen vi Magna Hosgård framførte søgnast leget til Tøymon nå. Vi heter Østen kommet til endan av Hese Sending Tjokken. Det Norrlise og Spania Stova som sammen Kiba 4 at det strøyma bøgnløs enn løte her ur Løygalund. Om alt stender vel til kommande vikke, så kan vi være etter her neste lærkvold, hver vårt. Men i ødelføren så skulle vi herfra takke til dere fire som fyllte i dere kveld, begge omvistelter og telefon og hverste synen. Vi færre etter i kveld at enda vi fæler sannsjøt, her er Hattler Johansen som kommer at standa fire to i. Og så færre vi, Ragnhild Ellensgaard, Jekon Andreas Johansen, at takka fire teknikere i kveld, Vore Robert Svagstein, Olavur Wolles og Erik Biskupstø. Vi ånande her at det er alt godt her høyma, anse vel etter tikkun, tætje de fire litt som øya at takas de her som døvun, og virgo, vi kvann annan. I færre at jeg var årevågjere til Hattler, takk fire i kveld. Hallå, är ni här ute? Folk vill säga med mig att det är ofta en synge svar till pjövslas i mikrofonen. Det var så det. Det är bara så här spall, ja? Ja, vi skulle ända vid kvalitet vid Lövgren lite löta. Nu har jag kvar fram. Någorlunda. Och vi är till alla som skulle synge vid er. Och jag är inte till henne, så du ska synge härst. Och sommar kvöld og tøynon hóu skrivar tú tøy darva brev vitjist vel nu fjæron sóu fóglar flói og rivor hæv batur siglar fram vi landi høyrast jau vi sjauar strand Auta fikk og feskon sandi Viskast vekk av tøyar tån Løyve ein løyte løtta Alt du oi og fanar hin Gintjen hei nesta gøtta Kærløygin ta ektur i Vers kærløygin Ta etter inn Og tæt du gæl I tæt du øyur Gera løsens alt fra vi Nå gir Og vi vår brøy
Ja, takk. Jeg har også en slapp av det.